Clearasil gjorde ett kliniskt test med sin nya bakteriehämmade salva som bevisar att antalet finnar minskade med omkring 60%. Hur gick det för dig, Joakim? Jo, jag tvättar mig noggrant och använder salvan regelbundet i flera veckor. 2 gånger om dagen. Och jag är mycket bättre. Nya Clearasil salva, den bevisat effektiva behandlingen mot finnar.